gonna dive into God's word today. Vi ska gå in i Guds ord idag. I'm gonna turn in 2 Corinthians chapter 10, verse 3, 4 and 5. Vi ska läsa andra Korintierbrevet 10, vers 3 till 5. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Next one. Sorry. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Andra Korintierbrevet 10, 3 till 5. Ty även om vi lever här i världen strider vi inte på världens sätt. De vapen vi strider med är inte svaga utan har makt inför Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig upp mot kunskapen om Gud. Och vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus. Key verse is the second part of verse 5. Och nyckelversen är andra delen av vers 5. Bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Och vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus. There's another English translation says we take captive every thought to make it obedient to Christ. Och en annan översättning säger vi fångar varje tanke så att det blir en fånge hos Kristus. Ja, det är ungefär det säger på svenska. Obedient to Christ. Ja, så att den blir att den är lydig gentemot Kristus. We take captive every thought to make it obedient to Christ. Vi fångar varje tanke så att den blir lydig mot Kristus. And today I just want to share with you something that have been dealing with me. Och idag så vill jag dela med er någonting som jag har tänkt på mycket. It seems it's been kind of like the pattern the past few times I've been sharing something. Och det har lite varit samma tema de sista gångerna som jag har delat något. Where God's dealing with me. Gud han ger mig saker att tänka på. He speaks to me. Han talar till mig. He teaches me. Han lär mig. He gives me feedback. Han ger mig feedback. And then you get to hang with me and enjoy the ride. Och sen kan ni hänga med och njuta av det också. Amen. Raise your hand this morning if one of the following applies to you. I'm going to have mine up all the time. Ni kan sätta upp Hold on. upp med handen ifall det här följande stämmer på er också. I have a pretty decent life. Jag har ganska okej liv. But I find myself complaining a lot. Men jag klagar ganska mycket. Oh, we have two hands raised here on Zoom. All right. When someone comes with a new idea, när någon kommer med en ny idé, I see all the reasons it could go wrong at first. Jag kan se alla anledningar varför det skulle gå fel. Det första som händer. Okay, I'm not alone. Oh. I see the glass half empty instead of half full. Jag ser glaset halvtomt istället för halvfullt. All right. Lots of honest people today. Or lots of positive people as well. Last one. We see what went wrong. Vi ser vad som gick fel. Or what could be improved. Eller vad som skulle kunna gått bättre. In the middle of something amazing and enjoyable. I mitten av någonting som var fantastiskt och väldigt trevligt och härligt. All right. Thank God I'm not on my own. Tack Gud att inte jag är själv. Why is that? Varför är det så här? Why can I be in the middle of a very decent good life? Varför kan jag vara i mitten av ett väldigt bra okej liv? I have a great wife. Jag har en härlig fru. I have okay kids. Jag har helt okej barn. I have great kids. They're complaining there on the side. Jag har härliga barn. De klagar här. I have a job. Jag har ett jobb. I have a house. Jag har ett hus that's warm. som är varmt. There's food on the table. Det finns mat på bordet. We have 2 cars parked in the driveway. Vi har 2 bilar som är parkerade på garageuppfarten. But still, if you ask my kids, men ifall du frågar mina barn or my wife, och min fru or myself, och mig själv, I complain a lot. Så klagar jag ändå mycket. Yeah, they're like, yeah. Ja. Why is that? Varför är det så? Well, it's simply because our mind, det är för att våra tankar eller våra sinne, it frames everything that we see.
Den ramar in allting som vi ser, everything we experience, allting som vi upplever, everything we go through, allting vi går igenom. with a specific set of filters. Så har den ett specifikt filter. And for some of us, För några av oss, if you're like me, som ifall du är som mig, that filter tends to be a negative one. att det filtret tenderar att vara ett negativt filter. The set of colors in my filter are darker colors. Färgtemat i mitt filter är lite mörkare färger. The blue sky is a darker blue. Den fina blåa himlen kanske lite mörkare blå. And the sun that shines, it shines a little darker. Och det ljuset som skiner kanske är lite mörkare. And then the clouds, when it's rainy, they're darker. Och när regnet faller så är de molnen också mörkare. And so more often than not, Och oftare än inte, because of that negative filter, på grund av det negativa filtret jag har, it influences and impacts the life that happens to me. så påverkar den det livet som händer. We think negative thoughts. Vi tänker negativa tankar. We see problems and obstacles. Vi ser problem och hinder. And though for us, life is problems and obstacles. Även fast livet handlar om hinder och problem. And everything that can go or that is going wrong. Och allting som går fel eller kan gå fel. And today we're going to look at why it's happening. Idag så ska vi se varför det här händer. And what we can do about it. Och vad vi kan göra åt det. That's a good thing to know why it's happening. Det är ganska bra att veta varför det sker. But if we don't know what to do about it, what are we going to do about it? How can we fix it? Det går inte att fixa ifall vi inte heller vet hur vi ska hantera det. So everything starts here. Så allt börjar här. Everything starts in our brain. Allt startar i vår hjärna. I'm not going to do a neuroscience lecture today. Jag ska inte göra en neurologilektion idag. I'm in no way capable of that. Det kan jag inte alls. But I've read a little bit. Jag har läst lite om det här. And it's called pathways in our brains. Det finns små vägar i våra hjärnor. And they are created by the thoughts that we have. Men de här vägarna skapas genom tankarna som vi har. And our thoughts create patterns. Och våra tankar skapar olika mönster. And so it makes it easier for you to think the same thought again. Så det är enklare för dig att tänka samma tanke igen. It's like if you would want to shovel snow. Det är som att när du vill skotta snö. It's been coming 1 meter of snow. Det har kommit 1 meter snö. And it's really hard and lots of hard work to dig a path in that 1 meter snow. Och det är ganska svårt att skotta en väg i en stig i den här 1 meter höga snön. But when you've done it, men när man har gjort det en gång, every time it comes a little bit snow again, så för varje gång som det kommer lite snö igen, well, it's easier to shovel the snow because you've already done a path. Så det är ju lättare att skotta snön där eftersom du redan har gjort en liten gång. And it's the same in our minds, in our brain. Och det är samma i våran hjärna. And the more often we think a thought, och ju oftare vi tänker en tanke, the stronger the pattern gets. Ju starkare blir det mönstret. The wider the pathway gets. Och bredare blir den vägen. And the easier it is for our brain to think that thought. Och det blir lättare och lättare för vår hjärna att tänka just den tanken. To a point where it can become sometimes even almost automatic. Till den stunden att det blir helt automatiskt. And what experts they call it cognitive bias. Och det är det som experterna kallar kognitiva fördomar. We can have a easier word and call it a mental filter. Eller att vi kan säga mentala filter. And so how it is defined is this. Och hur man definierar det här mentala filtret är. It's a mistake in reasoning. Ett felaktigt resonemang based on personal experience or preferences. Som är baserat på personliga erfarenheter eller personliga preferenser.
ta det igen. Okay, so cognitive bias or mental filter is... Och mentalt filter är It's a mistake in reasoning ett felaktigt resonemang that is based on my experiences and my preferences. som är baserat på mina personliga erfarenheter och mina personliga preferenser. Sometimes I prefer or things that I went through. Vissa saker kanske jag... Some I likes några saker gillar jag och några saker har jag gått igenom. or things I went through in the Och past saker som jag gick igenom förut. influence the way I will see at a situation today. Påverkar hur jag ser på en situation idag. But not in a good way. Men inte på ett bra sätt. In a wrong way. På ett felaktigt sätt. Missvisande sätt. The reality that I see Och realiteten i att jag ser is actually different than the real reality. och den realiteten är annorlunda än verkligheten. Let me give you an example. Jag kan ge dig ett exempel. If you're someone that grew up around abusing men, Ifall du är någon som har växt upp med en misshandlande man. and maybe you were yourself abused when you were a kid, Och du kanske blev misshandlad när du var liten. because of that hurt and that experience, På grund av det, att du har gått igenom det och att det har sårat dig. then you see men as being hurtful and abusers. Då ser du män som att de är sådana som gör en illa och sådana som misshandlar. Not all men are abusing Men and hurtful, alla män är ju inte så. but because of your experience, Men på grund av din upplevelse because of that hurt, och det du har gått igenom och att du är sårad, your brain applies that mental filter. så skapar din hjärna det mentala filtret. And it twisted the reality that's in front of you Och den förvrider verkligheten som finns framför dig based on what happened to you before. baserat på det som har hänt dig förut. And what's even more interesting, the expert says that, go ahead, Och det som är ännu mer intressant, som experten också säger, is that those filter we have in our minds, att de filtren som vi har i våra hjärnor, they also can influence strongly how we feel. de kan också påverka oss hur vi känner och mår. And if I change the filter, Och ifall jag förändrar det här filtret, it will very often change the way I feel så kommer det också kunna förändra på många sätt hur jag känner mig. about a challenge in front of me, Vilka känslor jag har inför en utmaning jag har framför mig. maybe a conflict or a situation I have to deal with. Kanske en konflikt eller en situation som jag måste hantera. So this filter, Så det här filtret, it is how our brain are kind of pre-wired. det är hur våra hjärnor är skapade, hur de funkar. To think a certain way, För att kunna tänka på ett visst sätt. to automatically set a specific filter, För att det automatiska ha det här specifika filtret to a conversation I'm having, till en konversation jag har. maybe a situation that's in front of me. Kanske en situation som är framför mig. You take one situation that's happening, Man kan ta en situation som händer. and you take two different people Så tar man två olika människor with two different med experiences, två olika erfarenheter, two different backgrounds, två olika bakgrunder, two different luggage of life, två olika erfarenheter av livet. and they will see that same situation two different ways. De kommer se samma situation på två olika sätt. The fact of the reality does not change. Men faktan i realiteten, i det som händer, ändras ju inte. But what those two people see is different because of that filter they have. Men det de här två människorna ser är olika på grund av det filtret, de olika filtren de här två människorna har. For example, Till exempel, you're at the workplace du är på jobbet and there's two employees in the same company. och det finns två medarbetare i samma företag. They have the same job, De har samma jobb, they have the same skill set, de har samma talanger, kompetenser they both work really hard, och de jobbar väldigt hårt båda två. they're very De är talented, väldigt talangfulla. they're very valuable to the De är company, väldigt värdefulla för bolaget. and they both have the exact same weakness. Men de har båda samma svaghet. And their boss wants to help them. Och deras chef vill hjälpa dem. So he gives them feedback about that weakness.
Och chefen ger feedback av den här svagheten de har. And one gets offended. Och den ena känner sig illa behandlad. He gets upset. Han blir arg. Starts screaming at his boss. Börjar skrika på sin chef. You don't know what you're talking about. Du har ingen aning vad du pratar om. I work harder than you do. Jag jobbar hårdare än vad du jobbar. I've given many years to this company. Jag har gett många år till det här företaget. He's very upset. Han är väldigt arg. Very angry. Väldigt frustrerad. And decides to quit. Och väljer att sluta. And the other one, och den andra receive the exact same feedback. Kan få exakt samma feedback. The boss expresses it the exact same way. Och chefen kanske säger det på exakt samma sätt. And this other person, och den andra personen says, well, thank you so much. Tack så mycket. I didn't see it. Jag såg inte det. I didn't realize I had that weakness. Jag visste inte att jag hade den här svagheten. That actually impacts my job. Som faktiskt påverkar mitt jobb. Thank you so much for sharing that with me. Tack så mycket för att du ville dela det här med mig. Now I know I have it. I can do something with it. Nu vet jag att nu när jag vet om det så kan jag göra någonting med det. I can work on it and be more efficient. Nu kan jag jobba på det och vara mer effektiv. Because of that feedback. För att jag fick den feedbacken. Thank you so much. Tack så mycket. Same situation. Samma situation. Same reality. Samma realitet. Same facts. Samma fakta. Two completely different outcomes. Två olika slutresultat. Two different interpretations. Två olika tolkningar. Two different filters. Två olika filter. There's an amazing example in the Old Testament. Det finns en fantastiskt exempel i Gamla testamentet. You can read the story in Numbers 13 and 14. Man kan läsa historien i fjärde Moseboken 13. Nej, 13 and 14. 13 och 14. You can read that at home if you want to. Ni kan läsa det hemma om ni vill. The people of Israel came at the border of the promised land. Israels folk kom till gränsen till det lovande landet. And Moses sent 12 guys to spy around. Och Mose skickade 12 spioner, 12 personer som skulle spionera på det här nya landet. So they went, they explored the land. De gick dit och de utforskade landet. They brought back fruits. De tog med sig frukt tillbaka. They saw the exact same things. De såg exakt samma saker. But however, we get two different reports. Men vi fick två olika rapporter. Two guys said, let's go. Två män sa ja, vi kör. And the other 10 says, no go, no go. Och de andra sa nej, det här funkar inte. The 10 guys said they're in verse 33. Chapter 13 and verse 33. Och de 10 männen som var emot det, de sa i fjärde Mosebok 13:33. They said, we saw giants there. Next to them we felt like grasshoppers, and that's what they thought too. Ska vi se. Vi såg där var resliga män. Vi såg också jättarna där. Men här var det lite fel. We were, the last phrase. We were like grasshoppers in vi their var, eyes. men det står inte här. Ja, vi var som gräshoppor. Det finns inte med här. Nej, okej. Förlåt. Vi såg jättarna där och vi var som gräshoppor i våra egna ögon. And that's what they thought och så var vi också i deras ögon. Now I'm sure none of those 10 guys went to those giants and asked, hey. Jag är ganska säker på att ingen av de här 10 personerna, männen, gick till de här stora jättarna och sa hallå. You're so tall, I feel like a grasshopper. Ja, du är så lång eller stor så det känns som att jag är en gräshoppa. How does it feel for you up there? Hur känns det för dig där uppe? They didn't do that. De gjorde inte det. Nobody interviewed those giants. Det var ingen som intervjuade de här jättarna. They just made up something in their mind. De skapade någonting i sin hjärna. Because of how they saw themselves. För hur de såg sig själva. That's what they thought the other ones saw themselves as well. För hur de såg sig själva var på det sättet som de trodde att de andra också såg. And so 12 guys, 2 different reports. 12 olika män, men 2 olika rapporter. The facts were the same. Faktan var samma. Yes, there were giants there. Ja, det fanns jättar där. Yes, there's many good things in that land. Ja, det fanns också väldigt många bra saker i detta land. And 2 were like, well, let's go. Och 2 tyckte att det här gör vi. And 10 were like, we're not going anywhere. Och 10 stycken sa nej, vi går ingenstans. Because of the filters in their mind.
För på grund av deras filter. Now, if you're interested with photography or filming, Ifall du är intresserad av fotografering eller att filmning, besides filter, we talk as well about framing or frame. Förutom filter så brukar man tala om inramning också. You can have wide shots and close-up shots. Man kan ha stor inramning eller så kan man ha närbild. And not only do we filter the reality that's in front of us, Vi filtrerar inte bara realiteten som vi har runt omkring oss, but sometimes we also frame that reality a certain way. men vi också ramar in den verkligheten på ett specifikt sätt. Often combined with those filters we have. Och också ofta kombinerat med filtret vi har. But we often need to reframe what we see. Men vi måste ofta zooma ut från det vi ser. Or conversation we're having. Eller den konversationen vi har. Or relationship. Eller relationen. Or situation. Eller situationen. Because we may be closing up on something and then we're missing the big picture. Vi kanske fokuserar på någonting, vi zoomar in på någonting och sen så missar vi den stora bilden. To reframe Att zooma ut is to create a different way of looking at a situation är att skapa ett annat sätt att se på en situation or a relationship eller ett förhållande by changing what it means. genom att ändra dess betydelse. For example, Till exempel, you had a tough night last night. du hade en jobbig natt förra natten. You didn't sleep well. Du sov inte så bra. You're tired. Du är trött. You had to get up early. Du var tvungen att gå upp tidigt. And then when you get up, Och sen när du stiger upp you want to fix your coffee. ska du fixa ditt kaffe. And there's no more coffee. Så finns det inget kaffe. Because your daughter drank everything. För din dotter drack allt. And you forgot to buy a new one. Och du glömde att köpa nytt. And so you're really tired and you cannot get your coffee. Du är jättetrött och du kan inte få ditt kaffe. So you can see things like this, picture one. Du kan se saker så här. Alla? So I can look at my tired day with no coffee like stormy weather. Jag kan titta på min dag med inget kaffe som ett stormigt hav. And you think about everything you have to do today. Och så tänker du på allt du måste göra idag. Oh, it's going to be a bad day. Det kommer vara en så dålig dag. I'm tired. Jag är trött. She drank all my Hon coffee. drack allt mitt kaffe. And I have meetings. Och så har jag möten. Oh, I hate my job. Jag hatar mitt jobb. I hate my kids. Jag hatar mina barn. I have millions of things I have to take care of today. Jag har miljoner saker som jag måste göra idag. My colleagues are dumb. Mina kollegor är dumma. And so on and so on and so on. Så vidare och så vidare. That's one way I can decide to frame my situation. Det här kan jag kan välja att rama in min situation på det här Or I sättet. can choose to frame it like this instead. Eller så kan jag visa det här. I'm still tired, Jag är yes. fortfarande trött, ja. Coffee's out, too bad. Kaffet fanns inte, ja, det var ju dåligt. But I can grab one on the way to work. Men jag kan ju ta en kaffe på väg till jobbet. It's not as good as the one I have home, but it's pretty decent. Det är inte lika gott som hemma, men det är helt okej. I actually only have one meeting today, Jag har ju bara ett möte idag. and the guy I'm meeting he's a very smart guy. Och den killen, han är ju väldigt smart. So we're probably going to have a productive meeting Så vi today. kommer ha ett produktivt möte. I think I finish earlier, Och så tror jag att jag kommer hem tidigare. so I get home a little bit early. Så jag kan komma hem tidigt. And I know whatever happens, God's with me. Och jag vet vad som än händer så är Gud med mig. He's going to help me. Han kommer hjälpa mig. He's going to give me strength. Han kommer ge mig styrka. He's going to give me to be awake. Han kommer hjälpa mig att hålla mig vaken. And I thank God because I'm awake today. Och jag tackar Gud för att jag fick vakna upp idag. Yes, I'm tired and no coffee, but I'm alive. Ja, jag är trött och inget kaffe, men jag lever. Thank you, Jesus. Tack Jesus. The same reality, Samma realitet. but two ways to frame it. Men det är två sätt att se på det. And the thing is that reality is there's many things we cannot control. Det finns så många saker som vi inte kan kontrollera i vår verklighet. I cannot control what happens to me. Jag kan inte kontrollera allt som händer mig. Besides maybe the very dumb decisions I make. Förutom de väldigt dumma besluten som jag kanske gör. If I know it's 80 kilometers an hour on this Highway? Nej, highway or whatever. Det är ingen highway Yeah. kanske. Ja.
Ifall jag vet att det är 80 kilometers hastighetsgräns. And I know there's a speed camera down the road. Och så jag vet att det är en kamera där lite längre ner. And if I decide to have a very heavy foot. Och så väljer jag att ha en väldigt tung fot. And by the time I pass by it, I'm 120. Och när jag åker förbi kameran så visar det 120 på hastighetsmätaren. Well, I chose it. Ja, men då har jag valt det. So I cannot be upset if there's a small paper that comes in the mail in a few Då har days. konsekvensen är att jag kanske får papper i posten några dagar och då har jag valt det. Hej. Hej. You drove too fast the 10 December, blah, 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 blah. Du körde för fort den 10 december och så vidare. And it's way over the allowed speed limit. Och det är bra mycket över den tillåtna hastighetsgränsen. So you have 24 hours to leave your driving license at the nearest police station. Så du har 24 timmar på det att visa upp ditt körkort. Otherwise we come and get it. Annars så kommer vi hämta det. That was a dumb decision, right? Det var ett väldigt dåligt beslut, eller hur? But besides that kinds of things, men förutom de besluten vi kan göra, 99% of what happens we can't control it. 99% av det som händer kan vi inte kontrollera. What I can control, vad jag kan kontrollera, is how I frame what happens to me. Är hur jag ramar in eller hur jag tittar på perspektivet jag använder när jag tittar på situationen. Hur jag filtrerar situationen i mitt liv. There's probably for some of us things in our lives that we wanted to do. Det finns säkert saker i livet som vi hade varit villiga göra eller vi skulle önskat att vi gjorde. Maybe we had dreams. Vi kanske har haft drömmar, expectations, förväntningar. Or maybe where we wanted to be by now in our lives. Kanske vad vi förväntar oss var vi skulle vara någonstans i livet just nu. Maybe it was our career. Kanske var karriärsmässigt. Maybe it was personal finances. Kanske personliga finansiella, vad jag befinner mig finansiellt. Maybe our marriage. Kanske vårt äktenskap. Our kids, våra barn, our walk with God, vår vandring med Gud, our ministry, våran tjänst till Herren. Many things, maybe we had dreams. Vi kanske hade drömmar om mycket saker. But somehow today we're not where we wanted to be today. Och kanske vi inte är exakt där som vi hade önskat att vi hade varit just idag. Maybe we even really far away from where we had dreamt of being today. Men vi kanske också var väldigt långt. Vi kanske är väldigt långt ifrån det vi hade drömt om att vara idag. Apostle Paul went through a very similar situation. Paulus han gick igenom en väldigt liknande situation. He felt he had to go to Rome to preach the gospel. Han kände att han behövde gå till Rom för att predika evangeliet. He felt maybe that would be a huge turning point for God's kingdom. Och han kände att det skulle verkligen vara stor impactfullt för Guds rike. If he could get the gospel there, ifall han kunde predika evangeliet där, he could get the gospel through the entire rest of the world. Då kunde han få ut evangeliet till resten av världen. But instead of that, men istället för det, he finds himself, yes, in Rome. Så befinner han sig i Rom. But he's a prisoner. Men han är fängslad. He's under house arrest. Han är under husarrest. And he's waiting for a possible execution. Så han väntar också för en eventuell dom. En eventuell avrättning. So if I could go back in time, och skulle jag kunna gå tillbaka i tiden and ask Paul, och fråga Paulus. All right, Paul. Okej, Paulus. How are you going to frame this one? Hur ska ditt perspektiv se ut på den här då? Are you going to frame it with the first picture? Kommer du ge oss den första bilden som perspektiv? And I can imagine, och jag kan tänka mig, if Paul had framed it like that, ifall Paulus hade använt det här som perspektiv, then Philippians 1:12 and 13 would read something like this. Då skulle Filippibrevet 1:12-13 läsas ungefär så här. Now I want you to know, brothers and sisters, jag vill att ni ska veta, bröder och systrar, that what has happened to me really sucks. Att det som händer mig verkligen suger. As a result of the hell I've been going through, och som ett resultat av det helvetet jag har gått igenom, I'm quitting preaching, slutar jag predika, and I'll never go to church again. Och kommer aldrig gå till kyrkan igen. But that's not what we read in scriptures. Men det är inte det vi läser i Bibeln. I Bibeln. I versen. Yeah. We read it like this instead. Vi läser det så här istället. I want you to know, my dear brothers and sisters, that go ahead.
Du har inte det där, nej. Nej. Jag vill att ni ska veta, bröder och systrar, that everything that has happened to me here has helped to spread the good news. Att det som har hänt mig snarare har lett till framgång för evangeliet. Verse 13. And I want you to know, my dear brothers and sisters. No, we already did. Verse 13. For everyone here, including the whole palace guard, knows that I am in chains because of Christ. Så har hela pretoriet och alla andra kommit att förstå att det är för Kristi skull jag sitter fängslad. Paul decided to frame it with the other picture. Paulus, han valde att ge det perspektivet av den andra bilden. Instead of seeing how hard and dark it is. Istället för att se hur fantastiskt mörkt och jobbigt det är. It's like, yes, I'm under house arrest. Ja, jag är under husarrest. And I don't know what's going to happen next. Och jag vet inte vad som händer nästa. But look at this. Men titta på det här. I'm getting a new guard every 8 hours. Jag får en ny vakt varje 8:e timme. And I get to preach to him for 8 hours while he's guarding me. Och jag kan predika för honom 8 timmar medan han vaktar mig. And then after that I get a new one. Sen får jag en ny. Then I'm going to get to preach to for 8 hours. Sen kan jag predika för den personen i den vakten i 8 timmar. And then I get a new one. Sen får jag en ny. That I'm going to get to preach to for another 8 hours. Som jag också kan predika för i 8 timmar. So who's the prisoner here? Vem är det som är fängslad här? Is it me or them? Är det jag eller är det min vaktare? He decided to frame it the right way. Han bestämde att se det från det rätta perspektivet. He saw what was good in the middle of his situation. Han såg det som var gott i mitten av hans situation. Now you might say this. Och nu kan vi säga så här. Okay, Flo, I get it. Ja, Flo, jag fattar. I see the issue. Jag förstår problemet. I need to do something about it. Jag behöver göra något med det här. But what can I do about it? Men vad kan jag göra? How do I fix it? Hur kan jag fixa det? Well, we're going to look at 3 small tools. Vi kan se på 3 små verktyg. That will help us to reframe situations. Som kan hjälpa oss att se saker från olika perspektiv. Nummer 1. Is to thank God for what did not happen. Det är för att det är genom att tacka Gud för någonting som inte hände. I'll give you an example. Jag ger ett exempel. There's the story of a young lady. Det finns en historia om en ung dam. She's 20, 22, 25, something like that. 22-23 år. She comes home one night. Hon kommer hem en kväll. And she says, Mom, Dad, I need you to sit down. Jag vill att ni sitter ner, mina föräldrar. I have bad news. Jag har dåliga nyheter. I want you to stay calm. I'm going to tell everything. Jag vill att ni håller er lugna. Jag kommer berätta allt. But it's really bad news. Men det är väldigt dåliga nyheter. And she tells a story. Hon berättar en historia. Said I went with friends to this new place on Friday. Jag gick med mina vänner till det här nya stället i fredags. I got drunk. Jag blev full. I met this guy. Jag träffade den här killen. Now I'm pregnant. Och nu är jag gravid. But he wants to marry me. Men han vill gifta sig med mig. However, he has done dumb things before. Men han har gjort dumma saker förut. He got arrested a few times. Han har varit arresterad några gånger. But this time, hopefully, the judge will be nice. Men den här gången så kanske domaren kommer vara snäll. So he can avoid prison this time. Så att han inte får fängelse den här gången. And he can look for a job. Och han kan skaffa ett jobb. So we can get married. Så att vi kan gifta oss. And then she paused. Sen pausade hon. She let it sink in. Och så lät hon det sjunka in. And then she continues. Och sen fortsatte hon. She said, well, nothing that I just told is true. Ingenting av det jag sa är sant. The reality is, realiteten är, I got a D in Swedish test. Jag fick ett D på svenska testet. And I just wanted you to know. Jag ville bara veta that it could have been much worse. Att det kunde varit mycket, mycket värre. Much worse. Mycket värre. Thank God for what did not happen. Tack Gud för det som inte har hänt. If I have a job, ifall jag har ett jobb. Thank God because I could be without it. Tack Gud för jag kunde varit utan ett jobb. If my wife gets too much to do on my list, too much things on my to-do list. If my wife gets me too much things on my to-do list. Sorry. Ifall min fru får lägger för många saker på min att göra-lista. You're the one that puts things on my to-do list. Yeah, so take the blame. Sorry.
then I should thank God. Då ska jag tacka Gud. Because I could be single instead. För jag skulle kunna varit singel. Det hade inte varit kul. Nej, it wouldn't have been fun, I can promise you. I was bored with just myself. Translate that. Jag var helt uttråkad när jag var helt själv. If your kids are too noisy, ifall dina barn har för mycket oväsen, thank God. Tack Gud. Because maybe they could have been critically or deadly healed. De kanske kunde varit sjuka eller kritiskt Instead. Sjuka istället. Most of the times, För de flesta gångerna, the things that upsets us, sakerna som gör oss upprörda, that frustrate us the most, som frustrerar oss mest av allt, when you take a step back and look at the big picture, när man tar ett steg tillbaka och tittar på den stora bilden, there really are no big issues. så är det inte stora problem. They're usually small things happening to Det är us. ganska små saker som händer. But because we frame so close, Men eftersom vi zoomar in och tittar på ett så litet perspektiv, and we zoom in so much, vi zoomar in så mycket, that it take all the place. så tar det så stor plats. They take way too much room. Det tar mycket större plats. And we forget to zoom out and look at the big picture. Och vi glömmer att titta på den stora bilden. So first one, thank God for what did not happen. Första, tacka Gud för det som inte har hänt. The second tool we can use Den andra vi kan använda, is something called practice pre-framing. att öva på att sätta perspektivet först. Vad är det du menar? I'm going to explain. Ja, vi förklarar. You decide in advance Du bestämmer före how you want to look or engage a situation when it happens. hur du vill ta emot eller hur du vill möta en situation innan den situationen händer. You know something's going to show up. Du vet att någonting kommer hända. So before it happens, Så innan det händer you decide I'm going to handle it like this. så bestämmer du, jag kommer hantera det så här. I'm going to say this. Jag kommer säga så här. I'm going to do this. Jag kommer göra så här. I'm not going to do that. Jag kommer inte göra det här. So you're ready when it shows up. Så du är redo när det kommer. Maybe it's an event or a meeting you have to attend, Kanske ett möte som du ska ha with work or a conversation you have to have with one of your kids. med jobbet eller en konversation du måste ha med en av dina barn. It doesn't matter what it Det is, spelar ingen roll riktigt vad det är. but you prepare yourself in advance. Men du förbereder dig själv i förväg. Maybe you know, maybe there's something you've been failing often in the past. Kanske någonting som du brukar vara dålig på eller som ofta gick fel förut. Something specific, you know, every time it shows up, you fail. Någonting specifikt som du vet varje gång det här dyker upp, men då blir det då misslyckas jag. But if you look back Men ifall du tittar tillbaka and learn what obviously is not working, och lär dig vad är det som faktiskt inte funkar, then you can decide in advance då kan man välja i förhand what you will do next time it pops up, hur eller vad du ska göra nästa gång det kommer upp. so that you're ready and not caught by surprise. Så att du är redo men inte att du blir förvånad när det kommer. And a third tool, Tredje verktyget. and I'm going to Tack. close with this. Jag kommer avsluta med det här. Look for God's goodness. Titta efter Guds godhet. The thing is that there will always be something Det kommer alltid finnas något to complain about att klaga över. if I look for it. Ifall jag tittar efter det. Every situation, Varje situation, every circumstance, everything that happens in life, allting som händer i livet, every conversation, varje konversation, everything. allting. If I look for it, I'm going to find something to complain about. Tittar jag efter det så kommer jag hitta något att klaga på. If I look for the bad, I will find it. Tittar jag efter det som är dåligt så kommer jag hitta det. If I want to find a reason not to like people, I will find one. Tittar jag efter en anledning att inte gilla människor så kommer jag hitta en If I find a anledning. reason not to talk to people, I will find one. För jag tittar efter en anledning att inte tala med folk så kommer jag hitta en. If I look for a reason not to share the gospel with them, I will find one. Ifall jag försöker hitta en anledning att inte dela Guds ord med dem så kommer jag hitta en anledning. The opposite is also true. Det motsatta är också sant. If I want to find a reason to like someone, I will find one. Ifall jag vill hitta en anledning till att gilla någon så kommer jag hitta den If I anledningen. want to find a reason to share the gospel, I will find one. Ifall jag försöker hitta ett anledning att dela
evangeliet så kommer jag hitta det. I will always find what I'm looking for. Jag kommer alltid hitta det jag letar efter. The question is, what am I looking for? Och frågan är bara, vad är det jag tittar What efter? filter do I use? Vad letar jag efter? Vilket What filter använder frame jag? am I using? Vilket perspektiv använder jag? Can we stand together? Kan vi stå upp? And I'm going to leave you with one question, and then we're going to spend time in prayer. Jag kommer lämna er med en fråga och sen så ska vi ha bön. What is it going to be for you? Hur kommer det vara för dig? What is it going to be for me? Hur kommer det vara för mig? Which of those two pictures, Vilken av de här två bilderna? which of those two frames Vilken av de här perspektiven am I going to choose today to start using or stop using? kommer jag att börja använda det eller sluta använda? I myself have a lot of work to do with Jag that. har själv väldigt mycket jobb att göra här. I very often use the storm frame. Jag använder väldigt ofta stormbilden. What happens, Det spelar ingen roll vad som händer. I always see what can go wrong. Så tittar jag alltid på vad kan gå fel. I always see the big waves in the storms. Tittar på de stora vågorna i stormen. I can't see the sun shining. Jag kan inte se solen som skiner. How am I going to go through the day? Hur kommer jag lyckas gå genom dagen? And I have to stop using that frame Jag måste sluta använda det and perspektivet start using the other one. och börja använda det andra perspektivet. And I'm sure I'm not the only one Och jag är today. ganska säker på att jag inte är den enda idag. But we have those three tools. Vi har de 3 nycklarna eller verktygen. Thank God for what did not happen. Att tacka Gud för vad som inte hände. Pre-frame in advance. Att bestämma sig vilken perspektiv man ska ha innan saker händer. And look for his goodness. Och titta efter hans godhet. And maybe there's one of those three Det kanske är en av de 3 that maybe speaks the most to you today. som kanske talar till dig mest idag. That's really touching you in a specific way. Som verkligen berör dig på ett specifikt sätt. So we're going to seek after God Vi kan söka efter Gud and let God do its work today. och låta Gud göra sitt verk idag. He wants to do something in our Han vill lives. göra någonting i våra liv. He wants to help us. Han vill hjälpa oss. He wants to change our filters. Han vill ändra våra He filter. wants to change the frame we use Han vill ändra perspektiven vi använder. because he has mighty things for us. För han har stora saker framför oss. He wants to use us. Han vill använda oss. There's people around us Det finns människor runt omkring oss that God calls us to reach to. som Gud kallar oss att nå ut till. But we don't see them Men vi ser dem inte. because we have the wrong filter För vi applied. har inte de rätta filtren. So let's open our heart right now Låt oss öppna våra hjärtan just and nu. let's just talk to God Och låt oss tala till Gud. and let's God talk to us. Och låt